Han är serieentreprenören som älskar kombinationen psykologi och teknik. Han har bland annat varit med och tagit fram appar för självbehandling, psykologisk självbehandling och diagnostik. Och han har också tagit fram en mikrokursplattform för e-post. I 30 dagar så kan man lära sig olika typer av saker. Daily Bits Off, ifall man vill kolla in den, rekommenderar jag. Idag så kommer han att prata om self-tracking, han kommer att prata om wearables. Och framförallt så kommer han fokusera på, dels baserat på egna erfarenheter, vad det finns för affärsmöjligheter med alla de här nya typerna av devices och plattformar. Välkommen upp på scen, Niklas Laninge. Applådera lite till. Wow, kul. Oh, där är min telefon. Inte dåligt. Vilken app använder du absolut mest? Oj. Eller vilken är din favorit? Alltså just nu är det aktieappen. Fan, jag frenetiskt följer mina aktier. Innan dess var det nog Instagram. Och innan dess var det nog Mailchimp. Kolla hur det går för alla mail. Kolla mina open rates och sådär. Men aktieappen är mitt nya beroende. Lyssnar du på podcast? Ja, alldeles för många. Jag lyssnade på Serial. Det har kommit ett nytt avsnitt idag. Jag lyssnade på Tåget. Har det kommit redan? Ja, okay. Gud, jag är alldeles så här. Alldeles tagen. Avslöja ingenting. Okay. Nej. Kul att vara här. Jag kom ju precis från Tåget. Och jag är ju en ersättare, men vad roligt. Kvar. Och tack för den fina introduktionen. Det är ju exakt så där om det jag ska prata om. Jag är som sagt Niklas Laninge. Jag har gjort en liten slide som man fattar mig. Jag har inte så många mer dimensioner. Jag var med och grundade ett appbolag som skapar för någonting. Det menar så. Ni kanske har mig. Nej. Pass. Ska jag göra lite sådär kanske? De kommer att hjälpa mig, kul. Ni kan ju kallprata med varandra så länge. Prata om vad ni upplevt, prata om podcasts. Nu funkar det bara för det. Inget kallprat. Alla bara nej. Det är därför jag var här. Hur som helst. Ja, men vi ska prata om wearables och framförallt om self-tracking. Precis som jag fick i den fina introduktionen. Min claim till att jag är här är väl kanske framförallt för att jag är lite av en sån här quantified self-entusiast. Och vill ha liksom hållit på med det här med liksom olika typer av bärbara prylar för att tracka olika aspekter av mitt liv. Men till utbildningsmässigt så har jag gått på psykologprogrammet och det har lett till att jag håller på att försöka göra lite olika typer av digitala verktyg. Och precis som jag sa här i introduktionen så har det handlat mycket om vård. Väldigt mycket om KBT. Och anledningen, clicker, till att det är för att man i kognitiv beteendeterapi lägger mycket vikt på just kartläggning. Det här är, jag har med den här bara för att ni ska förstå lite var det kommer ifrån. Det här är ett ganska klassiskt formulär som om man skulle drabbas av depression, vilket upp mot 50% av befolkningen kommer göra någon gång under livet. Härliga siffror. Så kanske man kommer få det här av sin terapeut. Och här tänker vi psykologer då alltså att patienten som är deprimerad, jag vet inte om ni har träffat någon som är deprimerad, det är rätt jobbigt liksom. De ska fylla i vad de gör och hur de mår varje timme under en vecka. Och det här är fortfarande liksom standard. Ja, det är typ så deppigt. Så vi har med oss det här i bagaget. Att det här är en väldigt viktig intervention. Men det är helt absurt att tänka att en person som lider av depression ska klara av det här. Så då, därför började vi tänka lite så här, men kan man liksom tracka det här på något annat sätt? Och det är det jag ska komma in på lite senare. Men eftersom jag liksom läst på psykologprogrammet så gillar jag struktur. Så jag har satt upp en tydlig agenda. Och man blir nästan lite klyschig för vi ska prata i 25 minuter. Och tre punkter. Först ska jag bara ge lite kort bakgrund om liksom det här med wearables och kanske framförallt med self-tracking, quantified self. Alltså att på olika sätt använda sin telefon eller andra digitala verktyg för att kartlägga aspekter av sitt eget liv. Sen ska jag ge några exempel och sist men inte minst så har jag också ett recept. Så jäkla klyschigt. Jag tänkte att jag var unik när jag hade ett recept på slutet. Men det var jag inte. Så kan det vara. Så de tre grejerna ska vi hinna gå igenom på 25 minuter. Det känns ju rimligt, eller hur? Kan få lite ja, säger jag. Ja, vad härligt. Är ni trötta?
Jag har varit här hela dagen. Jag har suttit på tåget, haft det bra. Här är en av mina bästa Instagram-bilder. Mannen på bilden är Kevin Kelly som signerar sin senaste bok. Och det var han grundade bland annat tidskriften Wired Magazine. Men han kom också på det här begreppet Quantified Self. Tillsammans med en annan gubbe som heter Gary Wolf. Och det är lite ur den här rörelsen som jag tycker att många av de här liksom armbanden, ni vet årets julklapp, aktivitetsarmbandet, Google Glass och den typen av verktyg är sprunget ur. Quantified Self-rörelsen är liksom en grupp nördar som gillar att kartlägga olika aspekter av sitt liv i hopp om att liksom kunna förbättra det. Och jag gillar att ha med så här en lika med ett här. För om man kommer från en akademisk utbildning så gillar man så stora sampel. Liksom en ska vara stort. Liksom. Men det Quantified Self-rörelsen handlar mer om är att liksom dra slutsatser från en single study, det vill säga en själv. Och faktiskt ändå kunna säga någonting om hur man själv fungerar utifrån det här lilla samplet då, som är en själv. Så det är liksom den lilla nördiga bakgrunden som jag tänker sedan har kommersialiserats och kanske menat ut i många av de här produkterna. Alltså de här har ju funnits på marknaden ett tag, eller hur? Jawbone och vi har Fuelband och så vidare. Och jag menar att det här är liksom kommersialiserade aspekter av Quantified Self-rörelsen. När man går på liksom de här konferensen eller om man är med i någon av våra meetup-grupper så ser det inte ut så mycket så här utan det är faktiskt lite mer så här. Det här är data från min kompis Sara Riggare. Kolla in hennes blogg om ni vill läsa på mer om det här. Hon gjorde ett experiment för att se när hon borde ta sin Parkinson-medicin för att få liksom största möjliga effekt. Och Parkinson-medicin den ska ju dämpa tremor, alltså så här, skakningar. Och hon mätte det inte med någon typ av wearable, för det här är ganska länge sedan. Men skulle det funnits liksom samma teknik idag så kanske hon kunde haft någon tracker på armen, vad vet jag. Hon gjorde det i alla fall med ett tap-test, en app som finns till iPhone. Finns den fortfarande. För att mäta, liksom, experimentera lite med sig själv. När hon tar medicinen och hur det påverkar liksom hennes finmotorik. Och kunde då hitta det optimala tillfället då hon borde ta sina mediciner för att få som störst effekt. Det är ascoolt, eller hur? Ja, det är ascoolt. Det är det ju. Det är helt fantastiskt. Sara är förstås ingenjör, som de flesta har fattat. Och studerar, så hon är high-tech, liksom. Men en... Och det som jag kan ut och prata om de här grejerna. Jag hänger med, eller hur? Det är att det antingen kan uppfattas som lite science fiction. Lite nördigt. Eller som att... Men det där kanske var en fluga som är på väg bort nu. Nike har väl liksom slut med... Vad händer här? Har ni det där kallpratet redo? Jag tror att den drar bak här. Sådär, ska vi testa Sara? Yeah! Får tummen upp. Jag vet att Nike har lagt ner sin hårdvarudivision och ska sluta göra Fuelbands. Men det till trots... Folk som använder de här olika typerna av verktyg för att mäta hälsoaspekter uppger ändå att det har en viss effekt på beteendeförändring. Liksom, som psykolog så gillar man ju beteendeförändring. Det är ju det vi gör. Sen vet jag inte riktigt de här andra 54% vad som motiverar dem till att liksom ha massa data i telefonen. Någonting är det väl i alla fall. Men för ganska många verkar det ha någon typ av effekt just när det gäller hälsa. Det är kul. Upplevd effekt i alla fall. Och jag tänker att anledningen till att jag är här idag är ju inte bara det här med liksom årets julklapp och aktivitetsarmbandet. Det är ju att den här kommer ju snart. Apple Watch. Och jag tänker framförallt på det som finns på baksidan. Det är ju 4 härliga sensorer som ska kunna mäta lite allt möjligt. Och då tänker jag att de här grejerna till slut äntligen kommer bli mass market. För det är rätt svårt att se att aktivitetsarmbandet ska liksom kunna bli någonting för alla. Men kanske är det här liksom den sista liksom spiken i kistan för att det här ska bli en mass market-grej. Och då är ju liksom rätt kul att prata om vad man skulle kunna göra, eller hur? Man är ju så peppad alltså. Gud, jag kan knappt stå still när jag tänker på det. Så min ingång är som sagt, jag har läst psykolog. Då håller man på väldigt mycket med beteendeförändring. Och man jobbar ganska mycket, liksom, speciellt om man har läst KBT. Utifrån den här halvfärdiga feedbackloopen ser jag här. Det står action data result. Det vill säga en tanke att så här, man gör beteenden
som man får, liksom, samlar in data kring. Man kartlägger dem. Och utifrån den datan så kan man dra lite slutsatser som kanske kan, liksom, påverka framtida beteenden. Eller en klassisk feedback-loop. Skinner kom väl på det här någon gång på 20-talet. Men i den här loopen så har ju verkligen wearables en otrolig, liksom, potential i det att vi faktiskt kan samla in lite reliabel data. Vi behöver inte få våra patienter att springa runt med sina papper. Och det kan bli lite mer tillgängligt helt enkelt. Och det här har vi som sagt bland annat experimenterat med att försöka göra lite vårdappar. Och det är inte självhjälp utan det är faktiskt stöd i terapi som vi har försökt jobba med. Nu är det inte en wearable, för det här har vi hållit på med sedan 2010. Så det som är en, liksom en app idag kanske är en wearable imorgon. Jag tänker i alla fall att principerna kan vara de samma. Det vi vill göra här var att göra ett, liksom ett verktyg för KBT. Och om man håller på med vård så måste man liksom forska för att kunna säga att någonting har effekt. Vi har gjort flera studier via Linköpings universitet. Bland annat har vi undersökt om man liksom, med hjälp av våran smartphone-app kan reducera antalet sessioner som man träffar en psykolog för att liksom bli av med sin depression. Så då har vi jämfört folk som har våran app och får träffa en psykolog 4 gånger med folk säger, en grupp deprimerade personer, mild till måttlig depression. Den andra gruppen, jämförelsegruppen, kontrollgruppen om man så vill, fick träffa en psykolog under 10 sessioner. Och då ville vi se, liksom, kan det här med digitala verktyg ändå boosta eller kanske i alla fall ge samma effekt som vanlig traditionell KBT-behandling. Och jag säger liksom inte att så här är det, utan vi hade 80 deltagare och resultaten ser bra ut. Vi har gjort en 1-års follow-up också och resultaten håller i sig. Och den som inte är bekant med måttet PHQ-9 så är det ett depressionsmått. Där man då kunde se att båda grupperna gick från att vara måttligt deprimerade till att faktiskt inte ha längre uppfylla kravet för depression. Och som sagt, nu är det här som sagt en app. Det kan bli en wearable. Det här är en liten första pilotstudie. Men det finns ju ändå någonting där, eller hur? Hypotesen digitala verktyg kan funka i terapi. Tycker jag att ändå den är sann. Ett annat, vi håller på att nörda runt med det här rätt mycket. Så ett annat exempel är, här är min kollega Hoa på Almedals TEDx-konferensen. Här har han på sig ett pulsband och det han har runt halsen är en iPad som visar hans puls under föreläsningen när han håller sitt anförande. Så det är lite som ett så här biofeedback-experiment och kanske också lite av ett sätt att så här illustrera hur kroppen kan reagera när den försätts i olika situationer. Jag tror hans puls var uppe i 175 när det var som högst. Och för ni som håller på med pulsarmband och sådär fattar det är ändå rätt högt. Jag tror min maxpuls är 195. Och han stod ändå still. Rätt coolt. Åh nej, mina grafer! Här ska det då vara lite grafer. Vad synd. Jag gjorde ett eget experiment för ungefär 1,5 år sedan. Där jag försökte se, finns det något samband mellan hur mycket jag rör på mig? Och det mätte jag då med Nike Fuel Band. Vissa kanske är bekanta med det. Det är ju precis som alla andra sådana här armband man har runt armen. En glorifierad stegräknare, kanske vissa skulle säga. Och sen kollade jag också hur liksom mycket engagerar jag mig i sociala medier. Och jag ville undersöka, finns det liksom något samband här? Hade de här graferna funkat så hade det varit 2 väldigt fina grafer. Som i alla fall gav en hint om att det fanns ett samband. Men eftersom vi är lite nördiga så slängde vi in allting i SPSS. Och kollade om det ändå fanns någon så här statistisk korrelation. Och det verkar i alla fall som att det finns en måttligt stark korrelation mellan hur mycket jag rör mig och hur mycket jag är på sociala medier. Och det här känns ju kanske rätt larvigt, men för mig är det väldigt roligt att se. För mig är det väldigt, väldigt roligt att hålla på med. Så här är liksom bara 3 möjliga användningsområden för den här tekniken. Och som ni typ har fattat nu så kräver det rätt mycket arbete. Alltså från liksom att Sara riggar och håller på och testar sina symptom via någon tap-app till att jag sitter i så här statistiska program för att dra slutsatser om beteenden och kommer på olika hypoteser och sådär. Men jag tycker i alla fall den här första tycker jag är mest intressant. Alltså att sådana här verktyg kan liksom agera som ett sätt att facilitera beteendeförändring. Är det att den skulle kunna liksom föreslå hälsosamma beteenden så som våra app gör. Men också liksom samla in, registrera data kring det och också förse användaren med feedback. Det tänker jag lite nyckeln med den här typen av produkter. Det här är enligt mig förstås. Så,
Jag tänkte att det här skulle vara lite så här the take home, för när man börjar hålla på med det här, och Micke som skulle stått här egentligen, och jag, vi har ju hållit på med det här jättelänge. Så här, 4, 5, 6 år. Micke kanske ännu längre. Micke har ju till och med ett chip i handen, så han har ju tagit det här till extremen. Men det är ju liksom inte bara en novelty-grej, inte bara liksom någonting man kan nörda om man gillar grafer och statistiska program, utan jag tänker att det ändå finns någonting i den här typen av produkter. Vi är inte riktigt där än. Än tycker jag att det är rätt mycket så här, någonting som klubben för inbördesbeundran kan använda. Och att jag tänker att det fortfarande är rätt mycket av så här glorifierade stegräknare. Men jag har ändå sett några liksom spaningar som skulle vilja dela med mig av. Här är en bild från Apples Health Kit. Ni som har uppdaterat och har det nya operativsystem, ni har ju den grejen. Jag vet, är det någon som använder den? 1, 2, 3. Kul! Roligt. Där är ju en tanke att man ska kunna liksom samla all sin hälsodata. Men det är, än så länge, enligt mig i alla fall, inte så mycket mer än bara en så här hälsodatabank. Och det tycker jag är lite av en brist. Att man tror, tillverkarna av de här produkterna, tänker att det är väldigt mycket liksom datainsamlingen som vi kickar på. Jag vill säga att det är liksom en initial kick att se en graf över hur mycket man går under en dag. Men den lägger sig. Det blir liksom ingen beteendeförändring bara för att vi får in data. Utan istället så tycker jag att man ska titta lite mer på de här nischade wearablesen. Är det någon som använder den här? Lumoback. Bra. Vad skönt. Då har alla bra hållning. Den här wearablen, man har den runt midjan. Och den har bara ett syfte. Och det är liksom att få en och inte sloucha. Alltså vara lite mer, ha en bättre hållning helt enkelt. Så när man slouchar så ger den en liten vibration och påminner om att man ska rätta ut sig. Och det kan låta superlarvigt. Men de jag känner som har testat den här och de recensioner jag läst och när jag själv har testat den, så måste jag säga att det är typ bland de bästa såna här grejer jag har testat. Jag har testat de flesta, för den här är så himla tydlig. Jag tycker den är jättesmart. Jag skulle liksom vilja se mer såna här liksom, färre så här generella verktyg och mer nischade. Och en annan grej som man märker om man springer runt med såna här armband, det är att peppen att hålla på att samla in dör oftast samtidigt som batteriet dör. Alltså det är rätt svårt att få in en vana av att ta på sig ett sånt här varje morgon, springa runt med glasögonen, även fästa sin Lumoback runt midjan. När batteriet tar slut så tar oftast engagemanget slut. Till och med för mig. Jag har en hel elefantkyrkogård av gadgets hemma. Om någon är i Stockholm någon gång så kan man twittra till mig så kan man få några. Men man får ladda dem, för det har inte jag gjort. Så därför tänker jag att man måste jobba lite mer med så här passiv och sömlös datainsamling. Och jag tänker att det håller på att hända. Till exempel med Google-linsen. Det är ju verkligen en wearable på liksom the final frontier, eller hur? Den här linsen som man har och så känner av ens glukos, va? Så det är jättebra för diabetiker istället för att behöva liksom punktera huden, köra in den i maskinen och så vidare. Ska man kunna få data i realtid istället? Och jag vet inte hur mycket det skaver på sig den här linsen. Men det är i alla fall kanske lite lättare att komma ihåg den. Eller kanske i alla fall lite liksom mindre uppseendeväckande än att på sig Google Glass. Eller hur? Och min absolut sista liksom silver bullet takeaway. Och det här tog mig liksom rätt lång tid att fatta. Så vi körde på den här hypotesen att appar ska kunna så här, ersätta psykologer. Jag är inte så populär i psykologbranschen. Men sen så läste jag en artikel i The Atlantic och det fick mig ändå komma på en rätt bra grej som psykologer gör. Och det är att liksom man sitter där och lyssnar på sin patient, tar in all den här datan och sen kommer med lite skräddarsydd feedback. Alltså förslag baserade på patientens data som patienten kan göra för att förändra beteenden. Och det är väldigt få av de här liksom devicesarna, de här wearables, apparna som finns som gör det. De har feedback, absolut, i form av grafer och så vidare. Men det är väldigt få som har knäckt koden med att ge liksom skräddarsydd feedback. Och att den ska komma vid rätt tillfälle. Så enligt mig så är det som sagt the silver bullet att kunna leverera det. Och där ligger maskinerna rätt långt efter människan. Vi får se vad liksom Apple Watch öppnar upp för och så. Mitt exempel är från Jawbone App. En till sån här liksom armband som man har. Samlar in steg och sömn, precis som alla andra. Men de har en rätt smart app kopplad till den där man kan få lite halvsmarta insikter levererade.
och tips på hur man skulle kunna bete sig annorlunda. Så det liksom är på gång där. Så tänkte jag bara avsluta med ännu ett recept. Det har varit mycket recept idag, jag förstått. Vem samlar ihop och gör till en kokbok? Ingen, nej, nej. Någon får ta på sig det. Jag tycker ändå att det finns en liten sweet spot i det här med att liksom hitta en tydlig nisch. Men jobba med någon typ av passiv datainsamling. Alltså tänka att folk ska knäppa på sig en pin varje morgon eller ta på sig ett par fåniga glasögon. Jag tror inte det räcker för att göra det här till någonting mass market. Och slutligen, alltså det absolut viktigaste, den här smarta, skräddarsydda feedbacken. Där tror man verkligen har någonting. Och min upplevelse är att vi tyvärr är rätt långt ifrån det här. Men det är ju kul, det är ju roligt att köpa prylar. Så. En bit i alla fall. Och med det sagt så vill jag tacka för att du liksom vill komma hit och dra mina nördiga små anekdoter om wearables. Vi kanske har tid för några frågor också. Maila mig om man vill ha presentationer eller tips, eller twittra till mig om man är i Stockholm, så kan vi byta wearables. Jag har ju som sagt väldigt många som ligger där och väntar på ny ägare. Så. Ja, tack så jättemycket. Tack. Du, hur kommer det sig att du inte har opererat in ett chip i handen? Ja, jag vet faktiskt inte. Jag vill säga lathet, men jag är kanske lite rädd för sådana här kirurgiska ingrepp också. Mm. Jag har lite sjukhusfobi. Mm. Är det nog samma för mig? Jag har faktiskt anmält mig till ett sånt här. Ja, du har det. Ja, men skyllde på småbarnen sen när det var dags. Och sa att de var sjuka. Men det kommer nog snart. Och där är det lite samma sak, att det inte riktigt finns något. Det finns ingen killer app där riktigt. Nej, men visst. Nej, men visst. Jag har många så här busskort och sånt är låsta. Så man vill ha busskortet, gymkortet, betalkortet, allting. Mm. Precis, och så finns det en massa olika standarder och man vet inte riktigt vad som är kompatibelt med vad. Jag tänkte kolla med redaktionen. Har ni några reflektioner eller någonting på Twitter eller Facebook som folk undrar över? Ja, det är ju lätt när man pratar om wearables att det blir, åh, det här är jättehäftigt och nya möjligheter och sådär, men det finns kanske nackdelar? Alltså det finns som sagt jättemånga nackdelar. Det är ju dyrt och kanske inte ger så mycket. Så många säljer ju någonting som de inte kan lova. Så det är många som säljer sig på beteendeförändring. Och min upplevelse är att det liksom kanske är beteendeförändring för vissa. Men ja, rätt långt ifrån att faktiskt vara liksom effektiva beteendeförändrarverktyg. Ja, om det är en nackdel eller mer av en falsk förhoppning. Och integritetsfrågan, jag måste ju peka på den också, absolut. Jag är inte dum liksom. Men absolut integritet också. Och massa andra saker. Om du tänker riktigt långt fram, vilken typ av wearables önskar du dig? Eller ser du komma liksom runt hörnet efter nu då, smarta klockor och armband och sånt? Ja. Alltså jag tänker ju på, alltså vi har jobbat mycket med depressionspatienter. De har ju liksom väldigt tufft. Jag vet inte vad det skulle kunna vara. Men det är en stor grupp. Och ja, de har inte så mycket pengar heller oftast. Men någonting, jag vet faktiskt inte vad det skulle kunna vara. Men jag skulle verkligen vilja se någonting mot den gruppen. För de har, alltså, många psykiska sjukdomar är jobbiga förstås. Men den är så bara stor liksom. Så. Jag tänkte på en sak faktiskt. När du berättade om din kompis app där med, hon hade Parkinson. Ja. Jag har en kompis som precis har tagit fram ett band som kan förutspå epilepsianfall. Ah. Genom att också mäta liksom vad som händer i kroppen. Så att människor som är sjuka med epilepsi kan ha den runt handen där, eller armen. Ja. Och i förväg veta att ett anfall är på gång. Men kanske någon sån så här friend watch, för det finns ju ändå tidiga symptom på depression, så kanske någon sorts alarm som skulle kunna gå till liksom ens nära och kära om man så här märker att man har legat i sängen i 2 veckor i sträck eller ja, någonting sånt. Hört jag, någonting socialt som involverar liksom nära och kära. Är man deprimerad är det rätt svårt att så här söka hjälp. Ja, bra, vi har någonting på gång. Finns det någonting på Twitter då? Ja, det kan inte vara som svarar, tror jag. Ja, vi hade ju en kommentar om det finns något samband mellan hur mycket vi rör oss och hur mycket vi engagerar oss i sociala medier. Det är ju lätt att man ser sociala medier översvämmas av hur folk, deras armband mäter all aktivitet och sådär. Är det liksom de som är väldigt aktiva i sociala medier som även rör sig mycket? Oj.
Oj, många dimensioner. För mig var det ju så, i alla fall. Jag är ändå statistiskt säkerställt att för mig är det just så. Jag kan inte uttala mig om en generell population, men... ja, vad skulle man ha för hypoteser där? Alltså? Det känns ju som att så här, men folk som redan var väldigt engagerade på sociala medier blir nog ännu mer engagerade när de liksom också kan visa upp att de har sprungit, typ, eller att de har ätit en nyttig måltid eller sånt. Men nej, jag kan, så där är man väldigt trevande om man har varit för mycket på universitetet. Man vågar inte dra några generella slutsatser. Men för mig är det i alla fall så. Mm. Jag tänkte en kort reflektion innan jag släpper dig av scen. Vi har läst en artikel som handlade om teorin där var att alla wearables egentligen borde vara gratis. Eller ännu hellre att företag borde betala oss för den data som vi gör tillgänglig. Och då gäller det inte bara wearables utan det gäller ju liksom även våra surfbeteende på webben och så vidare. Har du några tankar där? Liksom, kring, det känns som att fler blir mer medvetna om att så här, företag... För företag så är min data guld värd, ja, tillsammans med många andras data. Och att kanske den medvetenheten gör att vi faktiskt tar makten över vår egen data och kräver ersättning för den. Mm. Ja, det känns ju... ja, men verkligen. Tänker på, jag lever mig in i hur jag var för 2 år sedan när jag var i New York och hade skaffat jobb och en app. Och man också skulle registrera allt man käkade. Bara frenetiskt registrera varenda liten måltid. I 3 veckors tid. Alltså det blir ju rätt värdefull data. Mm. Och jag kommer inte ihåg att jag liksom, det var inga sån här agreement-väggar eller sånt som man fastnar vid, utan ja, det är ju rätt lätt att fastna i den här trackerfällan utan att tänka på eventuella långsiktiga konsekvenser. Mm. Så, ja, rätt rimligt. Mm, det ska bli spännande att följa maktskiftena där om det sker några. Ja, jag hoppas. Så småningom. Tack så jättemycket. Kul, tack själv. Spännande.